Ett HVB-hem för ensamkommande flyktingbarn på Hammarö utanför Karlstad har stått i brand under onsdagskvällen. En stor del av byggnaden ska vara totalt förstörd. Målet med insatsen är att vi ska rädda en boende, särskilt boende med ett antal lägenheter som sitter ihopbyggt med hemmet, och det verkar som att vi lyckas med det. Larmet kom in vid 18-tiden och 3 stationer kallades in i släckningsarbetet. Enligt de första uppgifterna ska byggnaden ha varit ett elevhem, men enligt räddningstjänsten har det till viss del fungerat som bostad för ensamkommande flyktingbarn. Det är enligt räddningstjänsten ingen som saknas efter branden, men det är fortfarande oklart om det kan ha befunnit sig någon i byggnaden när branden bröt ut. 2 personer har förts till sjukhus efter att ha andats in rök. Hammarö kommun är på plats för att hjälpa de boende som har drabbats av branden. Det är ännu oklart vad som orsakat händelsen, men inledningsvis rubriceras det som mordbrand.